Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom andra derivatan. Andra derivatan egentligen är inte så märkvärdig på det sättet att du har lärt dig första derivatan redan så du gör det en gång till den, jag andra derivatan. Den som är viktigt här är att du ska förstå vad gör andra derivatan. Varför måste vi göra det? Okej, okay, vi gå igenom ett exempel här och så tar vi med teckentabell först och sen använder vi andra derivaten och ser vi hur funkar andra derivaten. Så tar vi först I prim där nu då så har vi 3x upp till 2 så tar jag med 9x så tar jag med 12. Okay. Så har vi om vi är lika med 0 där så har vi om vi dividerar allt med 3, det är lättare har vi x upphöjt till 2, så det med 3x, så tar det med 4, eller 0. Gör du med den här med uh, pq formeln så det blir, uh, eh, jag gör med den här med uh, 4 och 1, negativ 4 och 1. Så har jag x upphöjt till med 4 och x upphöjt med 1, eller med 0. Okej. Okay så ser du att det är, samma, det är samma, du kommer att få om du ska göra det med picoformel, du kommer att få med 4 och sen x är lika med negativ 1. Det är den som du kommer att se. Om vi skulle använda teckentabell som vi har lärt oss så har vi x först. Så har vi x där. Och sen har vi f' av x där eller y i prim i det här fallet. Vi tar i prim istället så att ni blir inte förvirrad Och sen har vi i. Så har vi negativ 1 och 4 här. Som är extrema punkter, minimi eller maximi. Ska vi titta och om i prim till exempel nu då i prim av negativ uh, 2 till exempel. Så har vi här, det här är vår I prim. Så har vi egentligen, vi har ju 12 där, -2. Så har vi negativ 2. Uh, vi har 4, är fyra addera med fyra yeah. addera med 6. Så med fyra så får vi positivt där. Och sen i e prim av, uh, vi provar 0 då. 0. Så har vi 0, 0, vi har negativ 4. Så har vi negativ där. I e prim när det är 5 då. Vi provar, så har vi 25, så 3 med 15, så 3 med 4. Det är ju positivt. Positivt. Så det betyder att den går upp så. Sen går ner. Sen går upp. Så ska vi titta om vilken av dem är det här är maximi Det här är minimi. Så när det x är negativ 1 så är det maximi. När det x är 4 är det minimi. Så Nu ska vi titta med andra grads, nej not an, inte andra grad Andra derivatan menade jag, så har vi i, bis heter den nu jag brukar säga I prim, prim Men ibis egentligen heter den. Så, om jag skulle derivera första derivatan där så har jag 6x. Subterrerar med 9. Då har jag den. Så jag ska prova den. De här. Tänk att vi har inte gjort den här teckentabellen. Jag ska prova de här. De här två värdena på x. Så har jag ibis. e eh, fira dar yo 6 multiplicar me fira se tra men ni yo dar yo star en nol o sen I prim a eh, e b se tra negative at sar yo sex multiplicar negative at se nio, men ni yo dar mindre en nol kay ner e b ar star en nol de ade mi ni mi, mi. Men om det är i, eh, bis är mindre än noll, då är det maxi mi. Det är bara den som du ska tänka här. Du ska göra exakt samma som första derivatan men testar du eh, Testar du när i prim är 0, de x som du har fått och så om, du ska, om du har fått större än noll så är det din minimi. Men om du har fått mindre än noll så är det din maximi. Så ser du att negativ 1 här är maximi. Där ser du i vår tabell där. Och 4 är ju minimi. Ska vi prova en gång utan att göra med tabell. Här är den. Det har f av x är lika med, eller f av t heter det kanske eller med 1,2 3,3, upphöjt till 3. Så tar jag med 0,15 t upphöjt till 4, adderar med 12. Så vi får första f' av t. Så är det 3,6 t upphöjt till 2, subtrara med, med 4 4,6 0,6 3,3, upphöjt till 3 är Så bara 4 0,15. Ja, 0,6. Så ska vi titta på när den eh, F av T F av T är lika med 0 så har vi 3,6 T upphöjt till 2 så tar vi 0,6 T upphöjt till 3 är lika med 0. Om vi kunde multiplicera allt med 10 så har vi 36 T upphöjt till 2 så tar vi 6 t upphöjt till 3 så att jag slipper eh, räkna med decimaler. Då har vi det funkar. Det är inga problem att, använda, att göra det. Så har vi 6 t upphöjt till 2 som vår gemensam faktor. Så har vi 6 upphöjt till 3 här med t eh, 0. Så har vi t 0 och sen har vi 10 med 6. Nu ska vi titta på f dubbelprim. Eller f visst med 7,2. Så 1, 8 till subtra med 1,8 t upphöjt till 2. Nu ska vi testa på när det är 0 och det är också 0. Okay. F... Vad heter den? f när det är 6. Då har vi 7,2 multiple sa 6, sabta 8 kama, otta multiply sa 36. Sarbi hui kama 2, multiply 6, so 43, kama 2. och sen 1,8 plus 36 är 64. Så det här är, det är mindre än noll över maxi mi. Sen vi har ju lika med noll här, fb eller är noll. När det händer dessa, du måste göra en teckentabell ändå. Därför du är inte säker kanske det är ju terass. Vi ska se, så har vi X där. F prim av X. Och sen vi har F av X. Så vi har 2, vi har 0 och 6. Då har vi ändringskod uh, på dem är ju 0. Sen ska vi titta när det är negativ f' prim är extra nega, äh, no, negativt så vi har eh, f' prim t. Så har vi 3,6. Så tar multiplicerar vi en, en med och till, negativ 1 och poidul 2, det blir 1. Så multiplicerar vi med 0,6. Så har vi positiv här. Så har vi positiv här. Ska vi prova vi ska prova 1 här då. Så har vi plus igen. Så f av 1 också. Så det, det är 3,6. Subtra är 0,6. Det är också positivt. Sen är det 6. Då vi provar 7. F' av 7. Så har vi 3,6 Multiplicera med 7 upphöjt till 3. Vi provar. 3,6 multiplicera med 49. Inte med 7, 176. Kamma 4 Multiplicera med 0,6 multiplicera med 7 upphöjt till 3. Det här är 205 så so har vi negativ där så so det betyder den går upp den går upp och sen den går ner. Så det att vi har bestämt att det här är maximi men här är det teras. Så so det betyder att när t är lika med noll det är ju teras. Här är det maximi. Okej okay? så so, I första exemplet vi hade, är ju, vi hade Uppenbarligen positiv är ju minimi, negativ är ju maximi. Men om vi har f bis, av 0, f bis är lika med noll då måste vi göra ändå teckentabell. Vi provar en till. Här. F av x är lika med, är det inte samma? Nej, det är inte samma. Okay, så... So F prim av x så har vi 12 x upphöjt till 3 där är 12 x upphöjt till 2 Så subtra med 24 x. Då har vi om vi klickar med 0 där, om vi dividerar allt med 12 så har vi x upphöjt till 3 adderar med eh, x upphöjt till 2 subtra med 2 x är lika med 0. Alla har x så har jag x Jämensam faktor, så x adderar upp med upphöjt till 2, adderar med x, subterar med 2, är lika med 0. Okay. Så om jag skulle göra den här med 2 och sen negativ 1, så har jag x multiplicerat med x, subterar med 2 och sen x, subterar med 1. Då kan du lösa den här med p formeln naturligtvis, men jag tycker att det, det tar så lång tid att göra det. Men du kan göra med med formel, inga problem. Eh, jag ska bara titta om jag får eh, tvärtom. Jag får tvärtom. Det ska vara positivt. Ja. Ja, 2x och sen negativt 2. Yes. Negativ. Oh, det blir bra, jag är lika med noll. Så har vi tre rötter. x är lika med noll x är lika med negativ 2 och sen har vi x är lika med 1. Så, och då tittar vi på fbis x då tar vi allt den här, den här som vi kommer att använda, så har vi 36x upphöjt till 2 och, och därmed 24x så drar med 24. Nu ska vi testa alla de tre bis av 0, så har vi 0, 0 det är negativ 24 det är mindre än 0. Så det är Maxi me FBIS negativ 2 så so har vi 36 multiplicerat negativ 2, vi uh, tar direkt 4 där då Därför 2 2.2 2 4 blir positiv med 48 Subterrär med 24 Så är vi 36 multiplicerar med 4 subterrär med 48 Subterrär med 24 nej, nej? <laughs> Jag tog bort istället 4 multiplicerar Subtra med 36 multiplicerat med 4 Subtra med 48, subtra med 24, vad händer? Det är 72. Det är större än noll, det är Mi, Ni, Mi. Så F piece av 1 då, så har vi 36 och därmed 24 Subtra här med 24 så har vi större än ah, Det är ju större än 0. Så har vi Mini, Mini, Mini också. Som vi placerar dessa så har vi negativ eh, 2, 0 och sen 1. Det ska vara Maximi är 0 där. Så det ska gå upp där och sen det ska gå ner där. Och det ska gå ner där också. Så det här är minimi, maximi, minimi. Okej. Okay. Mm. Så Det är den som gör andra derivatan. Det är inte så mycket <laughs> om man säger så. Men det, det, är det blir lättare än teckentabell egentligen. Om man kan andra derivatan så kan man, det blir lättare att göra eh, maximi och minimi som kommer senare om vi har problemlösning med maximi och minimi. Okej, okay, då ses vi, ah, nej inte än. Så har du sidan 152 till 154, sheet 49 till 2156 och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hej då!